Ok, välkommen tillbaka igen. Okay. Jag ska förklara lite. I matte 2a så har man uppdelat olika om linjens löpning, lutning. Och i matte 2b och matte 2c så har man inte gjort det. Så jag kallar allting det här som linjens lutning i min, ja, i min spellista då. Ja, men i 2a så heter den mer om linjens lutning, den här delen. Men allting handlar om linjens lutning. Så jag ska läsa några uppgifter där igen. Okej, vi får se om vi klarar oss också. Jag ska börja med den här. Bestäm linjens k-värde. Hur gör man det? Och då tittar man, går man en gång till höger och sen 2 gånger där uppe. Går upp 2 gånger. Det är samma sak här. En gång, 2 gånger. En gång, 2 gånger. 2 steg uppåt. Okej. Okay. Då har man i A, k-värde är 2. Alltså den som finns här, 2. Okej, om jag ska sudda bort den och förklara att det spelar ingen roll hur ni gör, det kommer få samma sak. Redan nu, till exempel jag tar steg, 3 steg där, sen tar jag hela den där. Så har jag en stor triangel, så har jag 3 här och då har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, så har jag 6 där. Så mitt k-värde, då räknar jag den som finns där uppe, 6, och sen dividerar med den där, med x där då, så har jag fortfarande 2. Okej, B. Vi gör likadant här, ett steg där och sen 1, 2, 3 steg där. Så är det K är lika med 3 genom 1, då har jag 3, eller gör jag en jättestor, så. Så får jag, om jag ska sudda bort alla den som jag har skrivit innan, så får jag 2 där och 6 där. Så 6 genom 2 är också 3. C, då har jag 2 där och sen 2 där. Det betyder att mitt K är 2 genom 2, alltså den här först, sen dividerar med den. Då har jag